Så då går vi över till dagordningspunkt 78. Då behandlar motionerna 136 och 137, andra att-satsen. Samt förbundsstyrelsens utlåtande över dessa. Motionerna finner ni på sidan 185 och 187. Förbundsstyrelsens utlåtande finner ni på sidan 187 och 188. Jag lämnar ordet fritt. Är det till denna punkten? Ja, då har vi en tavla och det är Johnny Sandberg. Tack. Varsågod. Presidiet, kamrater, ärade gäster. Jag kommer från gästbolaget i Sollentuna. Ni har säkert känt lukten någon gång där borta, om ni har hört det här. Jag är här och pratar om motion 137, andra att-satsen. Jag har bytt fackförbund vid 2-3 olika tillfällen. Jag har varit med än både IF Metall och Transport och Nu Livs. Varenda gång jag har bytt så har jag haft problem med byterna och det har tagit lång tid. Nu senast när jag bytte tog det 4 månader för mig att byta. Hade jag inte varit lika angelägen om att vara med i facket så hade jag nog inte varit det, för att jag blev ganska så irriterad på de här svängarna. Och när man jobbar skift och inte får tag i folk när man ligger och sover på dagarna och man kan bara ringa under vissa tider, mailkontakt som tar tid, det ska skickas papper fram och tillbaka. Så ja, jag tycker att det här är någonting som verkligen behövs för att vi inte ska tappa medlemmar. Utan en snabb hantering och en snabb utredning av det här behövs verkligen för att vi ska kunna fortare få behålla och rekrytera medlemmar. Därför yrkar jag på bifall på motion 137, andra att-satsen. Tack ska ni ha. Då är det inga mer talare anmälda. Jag lämnar ordet till föredragande på förbundsstyrelsen. Ja, den här blir ju ungefär lika då, för det här arbetet håller också på. För det finns redan en arbetsgrupp tillsatt inom LO som jobbar med att ta fram en teknisk lösning på de här frågorna. Så jag yrkar bifall på styrelsens förslag. Talarlistan är tom. Kan vi därmed gå till beslut? Svaret är ja. Då har jag fått in följande förslag och det är ett förbundsstyrelsens utlåtande över motionerna 136 och 137, andra att-satsen, vilket är besvarande på dess båda två. Och sen så har jag då ett bifallsyrkande till motion 137, andra att-satsen. Är förslagen rätt uppfattade? Svaret är ja. Jag föreslår då att jag ställer först förbundsstyrelsens besvarande yttrande över motion 137, andra att-satsen, mot bifallsyrkande på motion 137, andra att-satsen. Därefter så återstår det bara förbundsstyrelsens utlåtande över motion 136. Kan kongressen godkänna den beslutsordningen? Svaret är ja. Bifaller kongressen förbundsstyrelsens besvarande yrkande över motion 137, andra att-satsen? Bifaller kongressen motion 137, andra att-satsen? Jag finner att kongressen beslutat bifalla förbundsstyrelsens besvarande yrkande över motion 137, andra att-satsen. Bifaller kongressen förbundsstyrelsens besvarande yttrande över motion 136? Svar till ja. Gårdagens protokoll, ursäkt. Så snabb är han inte igen. Ja, säg inte det då. Vi har inga anmärkningar mer än det här lilla pappret som ni tog med er förhoppningsvis efter lunchen som låg utanför här. Och det var ju alltså valen till förbundsmötet, suppleanterna.
Så med den lilla lapp så föreslår jag att vi justerar gårdagens protokoll. Tackar. Jag har hört föredragen angående gårdagens protokoll. Ordet är fritt. Kan vi därmed gå till beslut? Svarte jag. Kan vi därmed justera gårdagens protokoll? Svarte jag.